Då ska jag lösa den här ekvationen. Jag tar först och hanterar den här parentesen och så sen förenklar innan jag börjar med min ekvationslösning. Jag har y där, det får stå kvar där. Sen har jag ett minustecken för parentesen, den får stå kvar. Så multiplicerar jag in en vanlig plus 4, så får jag 12 subtraherat med 16 stycken y är lika med 209. Minus för en parentes, då tar jag bort den och byter samtliga tecken. Jag får alltså y minus 12 adderat med 16 y är lika med 209. Y plus 16 y, det blir 17 y minus 12 är lika med 209. Jag tar sedan nu och går över till ekvationlösning. Så vill jag få y ensamt, så jag adderar 12 på båda sidor, så får jag 17 stycken y är lika med 209 adderat med 12, det blir 221. Sådär. Och så sen för att få veta vad y är, så delar jag med 17 på båda sidor. Det och det tar ut varandra, så jag får y är lika med 221 genom 17. 221 genom 17. Och då får jag 13. Så lika med 13. Y är lika med 13.